Här kommer bisonoxarna på Vrågården utanför Falköping. Dags för lite, lite gott krubb. Kom då! Dags att flytta på sig. Kom då! Kom då bisarna! Kom då! Kom då bisarna! Kom då! Kom då! Kom då! Kom då, ja, hej på er. Kom då, fina ni är. Kom då. Kom då, ja. Det goda äpplen är då. Hej kossa. Det här är bara en stamflock med årets kalvar. Vi har ungefär 65 bison totalt med alla åringar och fjolingar och tvååringar. Hej på dig grabben. Här är Avicii, den stora tjuren som står framför oss nu, som är fyra. Hej kossan. Hej kossan. Gott med äpple. Mm.